oss i utbildningen. Handling att samarbeta med oss. När det gäller partikongressen hade egentligen inte. Då får man frågor. Och tack för möjligheten att komma hit till Härjö. Välkomna till Härjunga. Så roligt att så många kunde komma. Jag tycker det är spännande att vi kan samlas här i Härjunga när det för tillfället finns så många frågor att diskutera och så många vägskäl för vårt parti att för tillfället ta ställning till. Vi har ju att formulera ett tydligt budskap som tar oss ifrån den misär som alliansen har försatt oss i. Vi har barn och ungdomar som lider i skolan. En skola där allt fler drabbas av att ha allt färre valmöjligheter och där utslagningen sker i allt yngre år. Vi har våra sjukskrivna som tvingas ut i försörjningsstöd då de utförsäkrats på grund av ett allt snävare regelverk i försäkringskassan. Vi har arbetslösa som tvingas in i den stora fasan, fas 3, där man förväntas utföra meningslösa sysslor allt medan arrangören utkvitterar pengar från staten. Inom arbetsmiljön har vi också problem. Där är arbetsmiljön inte längre ett prioriterat område och stora neddragningar har skett inom området. Vi behöver ha ett samlat fokus på ett hållbart arbetsliv. Pensionärer är ju en annan del av vårt samhälle som råkar illa ut. För de får inte ta del av de så kallade skattelättnader som de arbetsföra får del av. Som i och för sig i de allra flesta fall går åt att finansiera de institutioner som tidigare har varit betalade av det allmänna. Våra allra äldsta, som om de har otur, hamnar på ett äldreboende som har vinstmaximerats bortom all anständighet i gällande vård, omsorg och arbetsmiljö. Det är bland annat de här frågeställningarna vi har diskuterat här idag. Och jag är glad att vi gör det i Härjunga. Och jag hoppas att ni ska tycka att Härjunga var en bra plats att göra det på. Härjunga förresten, vi kanske inte allihopa känner till hur vi har det i Härjunga. Jo, tack bra kan vi konstatera. Vi är 9300 invånare, snart är vi 10 000. Det har vi nämligen beslutat. Vi ligger på gränsen mellan slättlandskapet i nordväst och skogslandskapet i sydost. Vi är per definition en varuproducerande kommun med ett antal större utlandsägda företag inom tillverkningsindustrin. Västra stambanan och Älvsborgsbanan kring Gullbanan passerar genom vår kommun. Och det ger oss då väldigt goda pendlingsmöjligheter. I alla fall de dagar på året som tågen går i tid. Logistiken är alltså en överlevnadsfråga för oss. Politiskt är det lite rörigt. För tillfället är det lite rörigare än annat. Och glädjen över att alliansen i vår kommun faller sönder i sina beståndsdelar grundas endast av att vi har ett populistiskt högerparti som heter kommunens väl. De har ett alldeles för stort inflytande i vår kommun, men det avser att ändra på alldeles 2014. Och innan jag lämnar ordet över skulle jag vilja läsa en
en dikt. Och det är ingen fara, för jag har inte skrivit den själv. Och, men det rör ett för vår tid väldigt aktuellt ämne. Och för er som kan ha hört den innan så är det helt okej ni kan som har. Och den låter så här. En kommer hit för att fly från nöden. En kommer hit för att undgå döden. En kommer hit av terror tvungen. En kommer hit för att gifta sig med kungen. De är tyskar, iranier, greker och turkar. Mest är de ärliga, andra är skurka. En del är ärliga, andra är skumma. En del är genier, andra är dumma. Mest är de fredliga, andra vill slåss. Med andra ord, de är precis som oss. Tack. Vi får tacka Arbeta kommunen för välkomnandet och jag förklarar husmys för öppna. Alla ska som sagt få känna sig hjärtligt välkommen. Distriktskongressen på våren pratar ofta om historia. Idag ska vi prata framtid. Vi ska prata om kongressen, vi ska prata om de olika valen och valrörelserna och vi ska prata om politiken. När man gör det så måste man ta grunden i vad som händer idag. Hur är det idag? Jo, vi kan konstatera att klyftorna växer. Det är många ungdomar som förlorar på regeringens politik. Björklund har skapat ett kaos i utbildningssystemet och nu har han satt tänderna i högskolan. Ungdomsarbetslösheten är skyhög. Det är som sagt många som förlorar på regeringens politik. Vi följer arbetslösheten vecka för vecka. Här ser ni de arbetslösa i norra Älvsborg i måndags. Det var 6048 personer. Det var över 12 000 som var i åtgärder och arbetslösa. Jag ska sen klicka fram hur det ser ut per kommun. Vi följer också hur de här systemen fungerar. Vi kan konstatera att de som miste jobbet när olika hände på Saab, de som miste jobbet som jobbar som underleverantörer och de som miste jobbet i de tre bruken som lades ner, de sitter verkligen i kläm när det gäller de olika reglerna på arbetsmarknaden, på utbildningssidan, på A-kassesidan och så här. Så partidistriktet har nu bjudit in Ylva Johansson, vår arbetsmarknadspolitiska talesman, plus de personer som sitter i riksdagen i arbetsmarknadsutskottet från Västsverige för att gå igenom regelkrånglet. För de måste hjälpa till att minska det här med regelkrånglet. Det är som sagt vad dystra siffror ni har framför er. I budgetförslaget som vi socialdemokrater lämnar in till riksdagen så la vi förslaget att skrota fas 3. Det har blivit en återvändsgränd och det har varit ganska många oseriösa firmer som har berikat sig på systemet. Det kommer säkert Magda mer att beskriva när hon håller sitt tal. När det gäller samhällskritiken och hur det ser ut så har vi haft flera möten i distriktet om barnfattigdomen. Vi har haft flera möten om pensionärernas villkor. Vi tittar ju varje månad, ibland varje vecka, intressant på de här opinionsundersökningarna som är. Vår parti har ju också gjort egna opinionsundersökningar. Och vi kan ju konstatera att vi kan definitivt inte slå oss till ro fast vi har passerat Moderaterna i opinionen. Vi måste få upp förtroendesiffrorna mer för vårt parti. Vi har gått av med regeringen när det gäller utbildningspolitiken, men vi måste också gå av med regeringen när det gäller den ekonomiska politiken i väljarnas förtroende för att vi ska kunna vinna valet. Vi kan ju konstatera att de två små borgerliga partierna, ett har blivit lite litet.
De har problem. Kristdemokraterna har helt tystnat i debatten. De finns inte. Men det har inte Centern gjort. Vi som läser lokal- och regionalmedia konstaterar ju att de debatterar allt vad de kan i dessa medier. Och jag tycker det påminner om Maud Olofssons uttalande om ROT. Endast fantasin sätter gränser. Så känns ju Centern idag i debatten i lokal- och regionalmedia. Endast fantasin sätter gränser. De lovar allt till alla. De har mängder med löften. Men de glömmer en sak. Det är ju faktiskt de som sitter i regeringen. Och vi ska fortsätta debattera med dem av den anledningen att det är faktiskt många besvikna före detta centerväljare som funderar på är Centerpartiet det rätta partiet att välja. Där har vi en möjlighet i några av våra kommuner att faktiskt få över lite röster. Så vi ska fortsätta att debattera med de här centerpartisterna som vevar allt de orkar i media. Det var ju ingen rolig läsning igår eller förrgår om att Sverigedemokraterna var det tredje största partiet. När vi tittar på våra egna undersökningar så ligger de mellan 6,5 och 9,9. De ligger på tvåsiffrig siffra när det gäller förtroendet som män har för det partiet. Vi ser en överströmning nu av unga och av pensionärer från alla partier som strömmar över till Sverigedemokraterna. Vi måste ta debatten mycket tuffare. Och jag tror vi måste ta debatten på nätet med dem. Av den anledningen att de har inte speciellt mycket talmöten och de gör inte speciellt mycket väsen av sig i kommunfullmäktigeförsamlingarna eller i samhällsdebatten, utan de använder det som sin arena. Distriktets verksamhet förändrar sig ju över tiden och det ska ju en vital organisation göra. Vi hade egentligen stora diskussioner att partidistrikten måste hjälpa arbetarkommunerna med medlemsvärvning, med aktiviteter för nya medlemmar. Och det hjälper vi arbetarkommunerna med nu. Vi hjälper till med hemsidor och en av de diskussioner som vi har haft de senaste åren är att vi måste samordna budskapet lite mer. Det gör vi nu. Mål på partidistriktet jobbar mer med budskap och lite mindre med ekonomi för det sköter en bokföringsbyrå. Och vi har anställt ihop med Södra Älvsborgs partidistrikt och Bohusläns partidistrikt en valsekreterare, den tidigare ombudsmannen i Södra Älvsborg, för att jobba med budskapet. Och alla ni har väl märkt att det har kommit lite mer debattartiklar och lite mer utbildning från oss. Micke Bosjö står alldeles bredvid där, bredvid mål, om ni vänder på er. Han vinkar åt er. Han är som sagt hjärtligt välkommen i det här gänget. Vi har ju också sett till och hjälpt till så att SSU har fått anställt sin ombudsman som blev en kvinna som heter Blärta. De flesta av er har väl redan träffat henne. Och den sista organisationsförändringen som jag ändå vill beskriva är att vi har flyttat. Vi är inte de här lokalerna vi var tidigare vid järnvägen, utan vi är ihop med arbetarkommunen och LO i Trollhättan. Centralt vid torget, mycket lättare att ta sig till de mycket trevligare lokaler. Men det vill jag ha sagt att det är inte stopp med det. Utan idag ska vi också naturligtvis diskutera hur ska vi fortsätta förändra partidistriktets verksamhet. Dagens möte är också en viktig kugge i och kring signaler. Vad är det vi borde göra mer gemensamt? Vad är det som inte är 100% bra idag som behöver förändras? Vi kommer att behandla många viktiga frågeställningar idag. Vi kommer att diskutera organisation och budskap i kyrkovalet. Vi kommer att tala om uppstart i alla fall när det gäller diskussioner om valet, valrörelserna 2014. Det är ju inte ett val, utan det är ju dels region, kommun och riksdagsval, men det är ju också ett EU-val någon gång på våren. Jag tror också att de här tre talarna som vi har fått centralt ifrån kommer att inspirera oss när det gäller tre områden. När det gäller jobben, när det gäller välfärden och när det gäller friheten. Idag när vi fokuseras på framtiden så är det naturligtvis också så att vi har en ingång inför partikongressen.
Ni alla har ju nu på med att organisera upp ombudsvalet. Någon av er kanske redan har röstat på något ombud som ska i kongressen. När partistyrelsen summerade motionerna igår så var det 1915 motioner. Och det var 4500 att-satser. Så det kommer att bli en vital diskussion på kongressen om det mesta i politiken. Under de här gruppdiskussionerna vi ska ha så kommer det att vara någon också som är sekreterare i gruppen för att föra över de åsikterna som gruppen har till partidistriktets VU och partidistriktets styrelse. Så vi faktiskt kan ta hand om de här frågorna så det blir någon verkstad efter de här gruppmötena också. Tänkte bara orda något om några centrala politiska frågor. Tänkte säga något om kommunerna, om infrastrukturen och om högskolan. Det är väl ingen som kan undgå den här diskussionen som har varit om vinst i välfärden. Jag var justerad igår på partistyrelsemötet och då sitter man och gör lite anteckningar för att kunna på ett seriöst sätt justera protokollet. Och jag har faktiskt tappat räkningen efter en 40-årig inlägg. Alltså det engagerade hela partistyrelsen denna fråga. Det är ingen som ska tvivla på vad jag står i denna fråga. Jag var ganska tydlig i Aftonbladet sist att jag är emot vinst i välfärden. Vinsterna måste begränsas. Men jag inser också att vi måste kompromissa i detta stora parti. I en kommun så finns det på något sätt inget behov, ingen drivkraft att ha något privat alternativ av den anledningen att det inte funkar. Men så ser det inte riktigt ut i Stockholmsregionen. Där 80% av skolsektorn inte är kommunal längre utan friskolesektorn. Och jag tror inte på att lägga ner 80% av Stockholms skolsystem. Så jag inser att vi måste kompromissa. Men jag är ganska tydlig i min argumentation, känner jag i alla fall själv, när det gäller historiebeskrivningen. Den här valfriheten som togs upp för några år sedan i debatten och skapas med alternativen. Det har skapat en segregation. Så ser det ut. Små företag har faktiskt blivit uppköpta av större företag som har blivit stora vårdjättar. Och alltså vi har ju sett de här skandalerna med Carema och annat. Så vad behöver vi göra då? Ja, en marknad är bra att fördela varor på. Men en marknad är inte bra på andra saker. Alltså en marknad vill maximera sin vinst. Företag vill maximera sin vinst. Vad vill vi då? Jo, vi kan konstatera att det inskränker på för de som arbetar. Alltså har vi skapat lagar när det gäller arbetsmiljö, när det gäller arbetstid och annat. Vi har skapat miljölagar för företag att lukta ner. Då måste vi se till att reglera det. Och det är så som partiledningen har sett den här frågan. Så ni som har läst förslaget i morgontidningen nu så föreslår ju vårt parti då vinstbegränsningar, kvalitetskrav och faktiskt en reduktion av de privata alternativen i den här sektorn, men inte lägga ner dem. En öppenhet när det gäller ekonomi, en öppenhet när det gäller meddelarskydd, mycket fler lagar, mycket mer utvärdering. Då kan man fundera på om jag är nöjd som partistyrelseledamot. Och det förstår ni efter 40 inlägg, varav jag hade ett inlägg, inte fullt det nu. Men vi har gått åt rätt håll. Och vi kan inte skjuta på de där detaljerna. Alltså, det var uppe i debatten att man borde ha diskontoräntan plus någon procent som vinst, möjlig vinst från ett privata företag. Då kommer debatten bara att handla om detaljer. Nu tycker vi, varför är det just den siffran? Så det tror inte jag är en lösning då. Förslaget som kom ifrån VU var enigt. LO kommer att behandla förslagen i december. Jag antar att något omtag blir det i den här frågan och sen har vi
kongressen som kommer att, som sagt var, fatta något beslut i denna fråga. Och jag hoppas att kongressen på något sätt kliver ur med en god stämning och bra bild vad vi tycker om denna jättesvåra fråga som vi måste kompromissa i. När det gäller regeringens infrastrukturproposition så gav de inga nya besked. De gav inte ens besked vilken hastighet tågen ska gå. Man hade heller ingen presskonferens, utan man twittrade med media. Jag tror varje journalist hade 90 tecken eller någonting som där att fråga regeringen. Så att det var inte så mycket i media egentligen över infrastrukturpropositionen, och det beror ju på att det inte fanns så mycket nytt då. Vad kommer att hända nu? Jo, riksdagen kommer att fatta beslut om ramarna i december. Under våren 2013 så kommer det vara tre regionala konferenser. Och man kommer att processa ner planerna i detalj, och den kommer att fastställas sent 2013 och gälla från 2014 till 2025. Så nu är jobbet ute i regioner och ute i kommunerna. Men några saker kan man ju konstatera, att när Anders Borg tillträdde som finansminister, när han har varit det ett tag, så sa han i Sydsvenskan 2007, jag citerar: Sverige har överinvesterat i järnväg. Det sa han i media, och det visar väl ganska tydligt vad han tycker. Skattesänkningar är viktigare att investera i järnvägar. Så det är klart att de måste satsa speciellt mycket på järnvägsunderhåll. Däremot ska inte vi svära oss fria att vi hade löst alla de problemen, för det eftersatta underhållet fanns under vår tid också. Men det har inte varit regeringens grej detta. Regeringens grej har varit skattesänkningar. Och till vårt alternativ då, vi kommer under 12 år att satsa 46 miljarder mer på infrastrukturen, mer än regeringen. 4,5 miljard på vägunderhåll. Vi är många som far runt i den här valkretsen och ser hur dåligt vägunderhållet är. Däremot kommer vi ha samma investeringstakt på vägar som regeringen. När det gäller järnvägen så kommer vi ha 4,5 miljarder mer till järnvägsunderhåll och 35 miljarder mer till järnvägsinvesteringar. Jag antar att gruppen idag som kommer att jobba med regional utveckling kommer att resonera mycket om infrastrukturen. Men några reflektioner över de största frågorna i vårt partidistrikt när det gäller den här planen. Och det är naturligtvis ett nytt järnvägsspår mellan Göteborg och Alingsås. Det har korkats till något alldeles ohyggligt genom framförallt Lerum och det som Ripa ställer till i Lerum och hindrar ett spår, kan vi konstatera. Alltså det måste till för att få ett flyt i kollektivtrafiken och snabbtågen, så måste det till ett nytt ett spår till mellan Göteborg och Alingsås. E20s utbyggnad är idag debatteras hur mycket, hur långt och så här. Men det är klart att, som jag sa till sörmlänningarna under partistyrelsen, för det har varit en sörmlänning som varit ordförande i E20-gruppen, att ni kan ju inte sluta debattera när, så att säga, era sträcka ifrån Eskilstuna mot Örebrotakten blir byggt, utan ni måste ju fortsätta argumentera för E20 i hela dess längd, för ni åker ju söderut och vi åker norrut på den här vägen. Så vi kan inte bara titta på E20 i vår valkrets. Vi kan inte sluta tänka att vi inte ska bygga längre än Vårgårda, utan vi måste stödja kamraterna i Skaraborg i argumentationen. När det gäller järnvägen väster om Vänern så upplever jag det som att den frågan har faktiskt släppt och lyft de sista 2-3 veckorna. Egentligen två perspektiv. Svensk näringsliv är ju faktiskt en ganska stor spelare i den här planeringen. Och de planerar att flytta över ganska mycket gods väster om Vänern, och då duger inte dagens bana. De gör de investeringarna nu i Dalarna för att plocka ner godset, och då måste den banan graderas upp. Och det är ju en fråga som också har relation till Öxnered norska gränsen. Och jag förstår, i planerna i huvudstaden så ser man det,
att man ska bygga för 250 kilometer genom Dalsland upp mot Norge. Och det är klart att då blir också Trollhättan en del i Oslos arbetsmarknadsregion, kan vi konstatera, om man faktiskt kan ta sig dit på någon timme. Idag tar det 3-5 timmar att åka tåg mellan Trollhättan och Oslo. Vi kommer att jobba mycket med den här frågan, men vi kommer faktiskt också att prata med Svenskt Näringsliv i den frågan. Vi kommer att bjuda in på vår distriktskongress i vår en tidigare trafikpolitiker i Norge som sitter i riksdagen, som sitter i finansutskottet, som jobbar väldigt, väldigt mycket med korridoren Oslo-Göteborg. För vi behöver hjälp med argumentationen på den sidan också. 45an från Vänersborg till Mellerud måste in den här planeringsperioden och en ökad kapacitet på Göta älv. Så att vi har 5 stora byggstråk. Sen har vi naturligtvis alla de här mindre vägarna som vi har haft i diskussion under distriktets verksamhet under året, som vi kommer att följa upp i regiongruppen på olika sätt. Den sista frågan jag tänkt nämna är, som är kopplad till de här siffrorna, 6 000 arbetslösa och väldigt många ungdomar bland de arbetslösa. Björklund har flyttat resurser från de små högskolorna till universiteten. De mindre högskolorna drabbas hårt. Dessutom så minskar man antalet platser, då drabbas de mindre högskolorna ännu värre. Och till det, som lök på laxen, det är ett ganska korkat finansieringssystem som högskolevärlden har. Man får i princip pengar på årsbudget, eller man kan fundera på hur mycket pengar man får inom 2 år, men sen är det slut där. Och det är klart att det är få universitets- och högskoleutbildningar som är 2 år, många är 5 år. Och sektorn har finansierat det i 2 år. Det är inga bra spelregler. Nu har man i sig kortsiktigt löst några av frågorna runt Högskolan i Väst, men det duger inte långsiktigt, så att detta är en av de här frågorna som vi kommer att få ha som en valfråga, att stödja upp förutsättningarna för Högskolan i Väst. Kamrater, avslutningsvis så är det för många ungdomar som går till socialkontoret. Det duger inte på något sätt. Det är de som ska gå till utbildningar och till arbete. Och det tror jag är huvuddiskussionen vi måste ha denna mandatperioden och verkställa den nästa mandatperioden. Pressa ner ungdomsarbetslösheten. Vi ser på alla sätt hur negativt det är för individerna och för samhället. Som sagt var, välkommen till detta höstmötet. Då har jag redan kört över tiden, ser jag på de kommande mötesordförandena. Punkten 2, fastställande av dagordningen. Kan vi jobba efter den? Och förslag på 2 mötesfunktionärer som ordförande. Peggy Björkman och Henrik Kittele. Vem väljer han? Maud Bengtsson är protokollskrivare. Vem väljer han? Och sen måste vi justera Mauds protokoll. Och det är på förslag Anneli Palm och Jan Karlsson. Kan vi välja dem? Ja. Ja, vad bra. Då knackar vi över det. Då har vi ordförandena som ska träda in.